Kammaren övergår till att behandla finansutskottets betänkande 27. Vissa ytterligare ändringar av placeringsreglerna för första till fjärde AP-fonderna. Ordet för anförande går först till Ulla Andersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. I propositionen som vi nu debatterar genom det här betänkandet så föreslår regeringen dels en lagändring som går ut på att tydliggöra att AP-fonderna de facto får göra saminvesteringar i onoterade bolag. Dels att taket för en AP-fonds innehav avseende röstetalet i en sådan saminvestering höjs. Däremot så kvarstår att AP-fonderna inte får direkt investera i onoterade bolag. Första AP-fonden tar upp detta i sitt remissvar och menar att AP-fonderna borde kunna direktinvestera i dessa onoterade bolag. AP-fonden anför att utvecklingen under de senaste åren varit att många företag börsintroduceras, så sker det ofta till höga värderingar och aktiepriser. AP-fonderna går därmed miste om den avkastning som andra institutionella investerare kan erhålla när de investerar som så kallade ankarinvesterare i ett tidigare skede innan börsnoteringen. Första AP-fonden pekar också på att indirekta investeringsformer, till exempel via riskkapitalföretag eller fonder, ofta är förknippade med högre kostnader än en intern hantering inom AP-fonderna. Vi mister helt enkelt pengar som vi skulle behöva till våra pensioner genom att förbjuda direktinvesteringar i onoterade bolag, och vi försvårar och fördyrar hanteringen av investeringarna. Det här bör ändras, menar Vänsterpartiet, och menar att AP-fonderna borde kunna direktinvestera i onoterade företag. Även LO har liknande ingångar i sitt remissvar. Herr talman, första och fjärde AP-fonderna räknas ju till buffertfonderna. Buffertfonderna har två olika roller inom inkomstpensionssystemet. Den ena rollen är att hantera det över- och underskott som uppstår när inbetalda pensionsavgifter skiljer sig från de utbetalda pensionerna. När inbetalningarna till systemet är större än utbetalningar så sparas överskottet i första till fjärde AP-fonderna. Och när utbetalningarna är större än inbetalningen så tar man medel från fonderna. Buffertfondernas andra roll är att generera avkastning till inkomstpensionssystemets långsiktiga finansiering. Och därför vore det ju bra om då dessa investerare faktiskt fick använda pengarna på det mest effektiva sättet genom att investera i onoterade bolag. Men de företag som AP-fonderna investerar i är ju också beroende av det samhälle de verkar i. Ett samhälle med god ekonomisk utveckling ökar ju möjligheterna för att AP-fondernas investeringar genererar god avkastning. Det vore ju därför intressant, menar Vänsterpartiet, att låta AP-fonderna få ett bredare mandat att investera i samhällsnyttiga investeringar. Det kan ju till exempel handla om investeringar i elnät, trafikinfrastruktur, fiber, miljöteknik med mera. Och vi menar att regeringen bör utreda förutsättningarna för att låta AP-fonderna få detta kompletterande mandat att investera i samhällsnyttiga investeringar. Det är ju ändå det här samhällsbygget, det här gemensamma, som är avgörande för samhällets utveckling. Det ger ju både möjligheter och förutsättningar, och det ger ju också nytta till alla förutom att det skapar arbetstillfällen. Vänsterpartiet har även föreslagit att AP-fonderna ska avveckla sina fossila innehav. Det är inte sunt att våra pensionspengar används till investeringar i fossilbolag, till exempel oljebolag eller gasbolag. Och vi tycker därför att AP-fonderna borde ha ett uppdrag att avveckla dessa och ett särskilt uppdrag att investera i miljö- och klimatomställningen. För våra pensionspengar ska ju göra samhällsnytta och inte samhällsskada. Bifall till vår reservation. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Ingemar Nilsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr talman.
det är klart att dagens debatter och dagens samtal i den här kammaren präglas av den omvärld som vi lever i. Och det är klart att en diskussion om finansmarknadsfrågor och AP-fonder utan att ta hänsyn till coronadiskussioner och oljeprisfall och så vidare är naturligtvis väldigt svår att hålla. Men jag väljer ändå, herr talman, att försöka föra den här diskussionen utan att fördjupa oss i de omvärldsfaktorerna här och nu. I november 2018, närmare bestämt den 28 november, så stod jag i den här talarstolen och argumenterade för regeringens dåvarande förslag om nya och ändrade placeringsregler för första till fjärde AP-fonden. Det var ett förslag som riksdagen också klokt nog antog. Det var ett förslag som innebär att första till fjärde AP-fonderna fick modernare och mer nulägesanpassade placeringsregler. Placeringsregler som ökade fondernas möjlighet till placeringar i det som kallas för illikvida tillgångar. Regler som också sänkte kravet på placeringar i räntebärande papper. Men, och det är också viktigt att poängtera, det är också regler som tydliggör att fonderna ska förvalta sina tillgångar på ett föredömligt sätt genom ansvarsfulla investeringar och ansvarsfullt ägande. 2019 blev därmed det första året med de nya placeringsreglerna på plats, och när regeringens skrivelse för verksamheten i AP-fonderna 2019 kommer någon gång under hösten, så får vi tillfälle att här i kammaren utvärdera, diskutera och kanske debattera om och i vilken omfattning och utsträckning som de här placeringsreglerna har haft effekt. Herr talman, redan i den debatten i november 2018 så poängterade jag att mer var på gång när det gäller förändring av AP-fondernas placeringsregler. Det är de här kompletterande förändringarna som den här nu aktuella propositionen handlar om. Och det förslag som finns i propositionen handlar främst om att ge första till fjärde AP-fonden ytterligare ökade möjligheter till investeringar i likvida tillgångar. Och därmed ge fonderna så långt möjligt är likvärdiga förutsättningar som andra motsvarande investerare på marknaden har. Med de här förslagen så stärker vi också AP-fondernas möjligheter att uppfylla sin roll, att nå det övergripande målet för sin verksamhet, långsiktig avkastning på pensionskapitalet. Det är ju nämligen det som är AP-fondernas uppgift, att dels hantera de kortsiktiga över- och underskotten i pensionssystemet och dels att generera långsiktig avkastning på pensionskapitalet. Ett kapital som vid halvårsskiftet 2019 var ungefär 1 485 miljarder. Vad det är idag överlåter jag åt någon annan att fundera på. Det är därför glädjande att se att det råder en bred enighet i utskottet om att ge bifall till regeringens proposition. En proposition vars förslag också är förankrat i pensionsgruppen. Men herr talman, trots den här breda enigheten så finns det alltså en motion i betänkandet. Och det är en motion där Vänsterpartiet föreslår i huvudsak två saker. För det första, direktinvesteringar i onoterade företag. Utskottet avslår den motionen i den delen med motivet att den nuvarande ordningen, det vill säga att investeringar i onoterade företag ska ske genom fond eller ett riskkapitalbolag, är en väl avvägd ordning givet fondernas uppdrag. AP-fonderna har främst finansiella mål och ska inte ta näringspolitiska och ekonomisk-politiska hänsyn i sin förvaltning. Direktinvesteringar i onoterade företag skulle dessutom leda till att AP-fonderna skulle tvingas ta på sig ett helt annat och annorlunda operativt ansvar för de företag man investerar i. Det anser inte vi är en önskvärd utveckling. Motionens andra förslag handlar om ett bredare mål för AP-fonderna. Och i motionen argumenteras för att låta AP-fonderna investera i vad som benämns som samhällsnyttiga investeringar. Herr talman, jag vill nog påstå att det gör AP-fonderna redan idag. I motionen så exemplifierar man då samhällsnyttiga investeringar som vi hörde tidigare med exempelvis elnät, trafikinfrastruktur, fiber och miljöteknik. Ja, det är precis det som möjliggörs med regeringens förslag, nämligen att investera i precis den här typen av företag, det vill säga exempelvis infrastrukturföretag, men via fonder och riskkapitalbolag av precis samma skäl som tidigare har nämnts. Konsekvens i regelverket, oavsett företagens verksamhet, det tycker vi är klokt. Återigen, det gäller att inte tappa bort AP-fondernas mål, nämligen att generera långsiktig avkastning på pensionskapitalet. Och herr talman, lite orolig blir man ju på den punkten när man läser Vänsterpartiets motiv i sin motion. Där man säger att, citat, det vore därför intressant att låta AP-fonderna få ett bredare mandat att investera i samhällsnyttiga investeringar. Slutcitat. För min del känns det inte som det är ett helt övertygande sätt att resonera när det gäller att förvalta våra gemensamma pensionsmedel.
Nej, det är betydligt mer intressant att i det här avseendet tillämpa en försiktighetsprincip, och därför känns regeringens förslag, det överlag, som klart mer välbalanserat och klokt. Så herr talman, bifall till finansutskottets betänkande nummer 27 och avslag på motionen. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om finansutskottets betänkande.